Olsson med oss, Måns. Avgörande sekvens. Vad är det som får dig att agera som du gör mot Paulinho i den där situationen? Ja, vi har väl en... Han ger mig ett slag precis innan jag gör min grej. Men oavsett vad, om det är utvisning eller inte, så är det oacceptabelt av mig att göra något som kan sätta mitt lag i den situationen. Men förklaringen är att du tycker det får en smäll innan. Är det det som... Förklaring. Han slår mig så jag slår honom tillbaka. Men han lägger sig ner och jag lägger mig inte ner. Men, ja. Och just det som du är inne på, Måns, just den där att du sätter dina lagkamrater i en väldigt svår situation. Vad känner du kring det och hur tufft är det att jobba med, så att säga? Nej, men det är väl som jag sa, det är liksom... Det är inte okej. Hur tänker du framåt? Det är 5 omgångar kvar. Tror ni på det här i gruppen? Det gör vi så länge det är möjligt. Måns, jag hör att du inte är intresserad av att prata så där väldigt mycket mer, och det förstår jag. Tack för att du ändå tog dig tid. Tack själv.